dessa toner som jag kan höra. Det är vibrationer som når mitt öra. Luftens molekyler börjar röra sig så att det delar i mitt öra. Börjar vibrera fort och gärna. Sen skickar signaler till min hjärna. Sådana signaler gör att du kan höra mig sjunga nu. Det handlar om ljud, ljud, ljud. Man pratar var dag. Ljud, ljud, ljud. Hör du vad jag sa? Ljud, ljud, ljud. Luften den rör sig. Och ja, jag hör dig. Hoppas att du hör mig. Vi sjunger väl vidare på sången. Hej och välkomna. Det är jag som är professor Rock. Idag ska jag visa ett ljudexperiment för er. Det är nämligen så med ljud att det är vibrationer som rör sig i någon materia. Nu när jag pratar till exempel så vibrerar mina stämband och så får det luftens molekyler, atomer och molekyler, att också vibrera. Luften är ju också materia. Så mitt ljud kommer till dina öron genom luftens vibrationer. Tar man bort luften så kan man inte höra. Till exempel på månen går det inte att prata med varandra. Jag ska visa ett sådant experiment idag. Här har jag en speldosa som jag har tagit från ett julkort. Och den här speldosan ska jag sänka ner i den här burken. Till burken så har jag ett lock som jag har gjort ett hål i. Och sen har jag här en vakuumpump med tillhörande kork så att jag ska kunna pumpa ut luften som finns inuti burken. Och då gör jag så här. Jag börjar med att jag sätter fast vakuumpumpskorken i glasburkens lock. Därefter så tar jag en bit tejp. Som jag fäster på speldosan. Sen så vill jag då att speldosan ska hänga här i tejpen i vakuumpumpskorken. Så fäster jag den så att inte den ska trilla loss med ett litet häftstift bara. Så nu hänger speldosan i en liten tejpbit. Hänger fast i vakuumpumpskorken som i sin tur sitter fast i locket. Sätter igång speldosan. Sänker ner alltihopa. Kan man fortfarande höra ljud från speldosan? Och nu ska jag då pumpa ut luften som finns i glasburken. Så mycket jag bara kan. Vakuumpumpen suger ut luften och jag pumpar på. Lite till. Nu tror jag nästan all luft är utsugen. Och då ska vi lyssna nu och se om vi kan höra speldosan. Nej, kan vi inte. Helt tyst. Om jag nu släpper in luften igen då. Och då hör jag speldosan igen. Det var allt för denna gången. Tack så mycket. Och glöm nu inte att NO är rock.